Hej och välkomna ska ni vara till en ny video på min kanal. Idag kör vi Solo Egg Wars. För det verkar som att ni tycker om när jag kör det här. Vi kör på mappen TP, som är en ganska gammal map har jag för mig. Men de har tydligen inte tagit bort den än. Vilket jag tycker om, för jag gillar den. Det är bra. Och det blev half health och OP. Men det är en bra utjämning. Då jämnar jag i alla fall ut sig hyfsat mycket, så du slipper ta typ så här 300 slag när man dödar någon. Mycket blocks behövs om vi ska rusha någon. Jag tror jag tänker ta grön. Ja, det får bli grön. Jag ska se om... Jag hoppas han inte ser mig här. Jag vet att ägget är inne i det där tältet. Vi kan döda dig först så att du inte får några grejer. Tack! Två slag och sen ryker ditt ägg. Mycket bra. Nu kommer du säkert hoppa i voiden eller någonting. Vadå? Vill du teama eller? Tyvärr får man inte det. Så nej, vet inte riktigt om jag går med på det faktiskt. Vet inte, röd. Hoppas inte den personen rushar mig. Jag tänker gå hit nu. Här. Ser du mig? Nej, inte än. Hopp, ser mig inte. Mycket bra, du har ingen protection heller. Och du lämnade så fort du. Kan jag ta ditt svärd? Ditt ägg rök och du bara, nope. Jag är borta. Ta vi nästa lag, vi börjar gå för nästa och nästa och nästa. Det är samma spelar Egg Wars. I alla fall som jag spelar det. Det finns den här tråkiga taktiken, man kan sitta på sin ö och farma i 300 år. Och typ skaffa diamanter och sen blir det båg och så tar typ hela gamet en halvtimme. Det är inte så trevligt, hej hej. Steve, går det bra för dig? Orange nästa lag. Går över här. Oj, du ser rätt aggressiv ut för du hoppar liksom. Nej, det var ju meningen att du skulle stanna kvar där. Ingen har byggt in sitt ägg. Känns ju bra och så. Och hej. Ut med dig. Hallå? Ut med dig. Eller död, det går också bra. Nu är det nästa. Lila, du har byggt till mitten. Det känns inte så himla bra. Då kanske jag får... Jag måste vara ute innan du får typ... båge och sånt. För båge, det är inte kul att handskas med. Det säger jag säkert rätt ofta, men jag brukar försöka avsluta ett Egg Wars game så snabbt som möjligt innan folk får bågar. Du ser rätt stäkad ut. Det är någon tar upp ett diasvärd eller någonting. Hej. Ja just det, då. Nej, sluta. Jag hade inte pickaxen på tvåan. Så, at the gap, ska vi fighta dig. Jag hade diasvärd! Typ man tar upp ett diasvärd eller någonting. Åh, helna. Nu får jag lita mig på mina PvP-skills här. Dö, tack. Mycket bra. Vi fick honom. Slipper för honom med diasvärd. Den där, lite fler gaps. Ljusblå är nästa. Så jag har typ tagit ut alla lag, känns det som. De flesta i alla fall. Jag bara kände på mig att det där skulle hända. Jag vet inte varför. Men ibland känner man på sig att man kommer fejla. Och då gör man ju såklart det. Suck. Ja just det, jag har inte ens byggt in det här. Som det här. Jag tänker, jag bygger där också, varför inte? Förlorar med sitt ägg så är man illa ute, kan man säga. Där rök någon annans ägg. Jag köper diapick nu. Så att om någon har obsidian så ska det gå nog bra ändå. Röd är ute, men jag tänker nog gå av dig. För sen har vi mörkgrön där. Bakom. Som kommer bli min nästa target. Så...
du har inte ens protection armor, okej? Okay. Där är helt fel håll. Ägget är här. Du ser inte mig. Jag vet inte hur du inte har sett mig, men det är lugnt. Hallå? Alltså du dör på typ så tre slag, ja precis, för du har inga protection armor. Ja, det där egg armor kittet är inte nog det bästa när det är OP. Så med blocks. Det är faktiskt bara jag mot ljusblå. Och det, den personen är där. Du har lite chain armor, det är inte bra. Kanske måste putta ut dig, vi får se. Kanske kan gå upp här och typ snika mig förbi dig. Du verkar typ inte spela med ljud heller, annars har du hört mitt block sättas ut där. Men jag kan gå till dig så länge, alltså det är helt okej. Ja. Jag kan gå till dig. Du har ingen aning om att jag är här, nu såg du mig. Så. Hoppas du inte köper full iron eller något sånt nu. Och behåller den armen du har. Så där kan man göra. Klassiska manövern. Jag vet inte hur många lag jag tog ut i gamet. Men ett good game var i alla fall. Hoppas det går lika bra i det här gamet. Vi kör på någon konstig map som jag inte vet vad den hette. Men det ser väl rätt nice ut. Det var väldigt länge sedan jag körde den här mappen. Så jag fick knappt på iron här. Jag hittar den. Det är lugnt. Så. Så. Också ett pickaxe. Lite mat. Och blocks. Nu tror jag vi är good, good to go. Jag behöver bara lite mer blocks. Så vi kan. Jag tror jag tänker gå via mitten. För det är därifrån alla kommer. Och man verkar ha en helt öppen väg till mitten också. Faktiskt. Så det får bli från mitten. Så kan jag rusha folk på det sättet. Ett ägg redan ute. Det var cyan. Jag tänker gå till den här. Jag tror det är orange. Okej. Okay. Under öarna ser man tydligen färgerna. Ibland är det väldigt svårt att se vilken färg det laget man är som man rushar. Boop. Så två slag. För det är halva HP:t. Diapick, folk kommer säkert ha obsidian med mera. Kan ta lite dias på vägen. Så 5, då blir det här bli 10, 11 till och med. Hur går det för dig? Du är mörkblå, va? Ja. Mycket bra. Hoppas du inte har bra saker. Sådär ja. Au. Jag tror du laggar lite. Du verkar ha typ ping från Mars eller något. Jag gillar att jag tar skada av det fast han spamklickar. Det är helt sjukt. Köper bra armor. Nu kan jag köpa mitt stensvärd. Till nästa. Nästa. Alltså, jag tror nästan är rekord hur många jag har tagit ut. Hur många lag. Framförallt i förra gamet. Ditt ägg är borta. Jag kan försöka döda dig. Så att du är helt ute. Du ser att jag är rätt bra armor så du springer. Vilket kanske är ganska klokt. Tänker du också bygga upp nu? Ja, okej. Okay. Fast jag bygger snabbare. Men jaha, ska vi bygga liksom till... Vet inte vad. För det är slut på blocks nu. Nice. Där rök någons tillägg. Nej. Sluta. Alltså. Bort. Haja. Ut med dig. Jag missade min aim. Jag kommer vända sig om och försöka putta ut mig, eller hur? Och du blockar min hit där. Men vi fick det ändå. Mycket bra. Vi köper ett iron svärd bara för att jag kan. Och det är faktiskt mitt ägg som är kvar bara. Så trevligt. Nu gäller det bara döda de sista två.
någon kanske är på sin ö, jag hoppas det. Tyckte jag såg Gröns ö där borta. Ja, där är båda, en dog, okej. Då är jag mot rosa. Fast du inte ser att jag kommer. Då kanske jag kan sneak-attacka dig. Vinna det här. Jajamän, det kunde vi. Nice. Ännu ett good game. Jag tog ut en del lag det där gamet också. Ännu en map. Det är 12 personer. Ja, minus en för att det är mig själv då. Tänk om jag skulle kunna ta ut vartenda ägg och döda varenda person. Det hade ju varit liksom det perfekta gamet. Men det blir nog svårt. Jag körde samma vote som förra gången. Så att det blir OP. Men med halva HP. Än så länge har vi inte folk OP. Så jag köper ett guldäpple. Jag råkar köpa en tårta också. Det känns ju inte så bra. Jag vet inte vad som använder tårtor ens. De känns lite, lite onödiga. För man måste sätta ut dem och hålla på. Jag rushar mörkgrön. Det blir bra. Du har ju såklart sett mig redan. Ja. Ja. Och jag missade brutalt. Det där var inte bra. För nu kommer du rusha mitt ägg. Ja. Hur ska jag göra det här då? Jag får springa efter dig helt enkelt. Ner med dig. Mycket bra. Så, ut med dig. Mycket bra. Puh. Han hade enkelt kunnat ta mitt ägg där. Nu köper jag diapick. Så, och mer block. Sen kan vi ta den där personen som är Cyan. Det där är inte bra. Pickaxe, mat. Blocks. Fort, bara fort. Och jag använder den där metoden när jag byter plats på saker i hotbaren. Så slipper jag gå in i inventoryt. Så kan jag springa samtidigt. Så det går fortare. Jag gjorde det igen, men den här gången dog jag inte av det. Den här personen kanske dödade mig istället. Du spamklickar med en yxa, vilket kanske inte är den bästa idén. Varför sätter jag pickaxen på 2 eller 3an när jag vill ha den på 2an egentligen? Och du slog mig, så därför försvann din spawn protection. Det var inte så bra för dig. Det var bra för mig, för då slapp jag vänta. Du har inte spyckt in ditt ägg. Okej. Jag antar att vi går på dig då. RIP-drömmen att få det perfekta gamet, för äggen ryker ett efter ett. Jag vet inte hur du lyckas överleva här. Aj, du har ett diasvärd som gör riktigt ont. Vad är din plan? Hallå? Jag ska göra blockträpa dig. Det gjorde jag också. Åh, nej. Bap. Ja, nu försvann din prone protection för att du slog mig. Inte så bra. Jag tog ut dig med diasvärdet i alla fall. Det var tur. Bygg innan någon kommer. Jag skulle ändå inte ramla ner. Alltså, det här är en intressant äggdefens du har här. Vad ska du göra nu? Ska du stå där? Du laggar ju så mycket. Så jag kan bara stå och kritta ut dig. Herregud. Den här personen har ju ping från typ mars. Vad håller du på? Alltså, vad gör folk? Vad gör jag? Nu kommer någon. Nej, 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 nej. Nej! Det gick som det gick. De två första gamesen var rätt bra.
Berätta för mig om ni vill se mer av det här. Annars så glöm inte att lämna en like och prenumerera. Och kanske lämna en liten fin kommentar. Så ses vi i en annan video. Ha det bra så länge. Hej då.